Efter tre raka förluster så vinner Vancouver igen. Hur kändes det först och främst där ute? Nej, jag tyckte det kändes bra. Vi insåg vilken viktig match det här var eftersom vi har förlorat lite nu på slutet. Så skönt att få i alla fall en poäng förra matchen och sen ta två poäng nu hemma. Det är alltid bra att ha, man har hemmastödet och ge tillbaka lite till fansen här och få lite vinster på hemmaplan. Ja, hur är det att komma hem då efter JVM? Ni var borta länge och nu har ni väldigt mycket hemmamatcher. Ja, men det är skönt. Det är alltid trevligare att vara hemma. Du sover i din egen säng och du har familj och vänner har du här. Och så det blir lite lättare och du känner till allt. Man behöver inte åka flyga eller åka buss eller byta hotellrum, checka ut, checka in. Så det är absolut skönare att vara hemma. 18:e segern i år för dig också. Känns det för egen del? Jo, men jag tycker det känns bra. Det känns bra. Vi har byggt på det hela året egentligen, jag och målvaktstränaren Ian Clarke. Så vi bygger på hela tiden. Jag tycker det känns bra. Självförtroende högt. Och sen, det hjälper ju. En match som idag hjälper ju mycket när lagkamraterna spelar mycket bra framför en och släpper inte till mycket målchanser alls. 60 matcher spelade du förra året och du ser ut att spela inte färre i år i alla fall. Hur påverkar det en målvakt att få den typen av förtroende? Nej, men det är positivt, absolut. Alla vet som har den här positionen att man vill vara den som spelar och man vill vara den som vaktar kassen när det är match. Så det är självklart, man vill spela så mycket som man kan och varje gång man får chansen så det är nära att få dra på sig Vancouver-tröjan varje match. Hör du försökte det på att hänga en kasse där i slutet också när de tog ut keepern? Ja, nej, men jag skulle väl stanna egentligen och passa till Alex var första tanken och så studsa pucken på min klubba och la sig ganska bra och sen skrek Alex att jag skulle skjuta iväg han så då otur nog så träffade den deras spelare skaft och dog i slottet med bara Horvat var där och kunde lägga undan han så det löste sig men det var inte huvudsyfte men ibland händer det så vi ledde med två mål då är det lite mer frizon till att göra det där.